Idag har vi stakat ut lite grann här hur vi ska köra imorgon. Saken är den att den här kör lite automatiskt vad som enligt den är den bästa vägen. Jag använder mig av den här Runkeepers planeringskarta, eller loggkarta så att säga, för att planera mina egna steg imorgon. Om man börjar då här uppe vid cykelbutiken så tycker den att man ska hålla på och zigzacka sig igenom här, men det är så här, nej, jag tänker bara ta Hornsgatan upp till Ringvägen. Och sen åka rakt ner så liksom. Alltså det är många avvikningar som jag kommer göra här. Men annars så är det inget komplicerat här i alla fall. Det är först när man kommer till Farsta som det blir jobbigt. Här går det bra. Det är liksom bara raka vägen, Nynäsvägen ner. Så hela vägen. Här säger den helt plötsligt att jag ska vika över här. Av någon jävla anledning. Och åka på den sidan, på andra sidan tallkrogen liksom. Men det tänker inte jag göra för att det är onödigt. Så jag kommer fortsätta på den här sidan. Sen så vill den att jag av någon jävla anledning ska åka genom hela Sköndal och hålla på och krångla. Och det tänker inte jag göra. Vet du varför? För att jag åkte där förra gången och jag åkte så jävla vilse. Eller om det var typ Lars Boda eller någonstans. För det är när man kommer ner här. Vänta, jag ska bara visa. Först, jag kommer fortsätta cykla ner här. Här är liksom Örbyleden, inga problem, det är sen när man kommer hit till Farsta. Här har jag åkt in och åkt vilse också. Jävla labyrint alltså. Problemet är liksom att det finns inga, alltså direkta cykelvägsskyltar här. I hela Farsta. Alltså det finns ibland på vissa ställen, men det är väldigt svårt. Det finns, okej, skyltar finns, men det finns ingen så här väldigt utstakad cykelled. Det är väl kanske därför också som den här vill att man ska åka utanför Farsta och åka på det här stället. Jag kommer väl göra så att jag kommer åka på den här sidan ända fram tills här. Här kommer jag åka över. Och så vill jag försöka hålla mig så att jag ser motorvägen i alla fall. Så jag kommer åka typ här. Och märk väl, det här är ifall allting går enligt planerna. Det är inte säkert att det gör det. Så jag kommer åka här, så Perstorpsvägen ända fram hit. Under motorvägen här och åker jag precis som det står. Ända tills man kommer till. Nu ska vi se. Ja, här. För att här vill den att man ska åka upp. Och där. Jag är osäker på om det ens går att åka längs bilvägen här. Jag har aldrig provat det. Jag brukar alltid åka här. Åka in i det här lilla villaområdet. Och så brukar jag följa cykelvägen som går. Här och så under där istället. Så. Och så över till Shurgard. Så. Och så man hamnar på samma ställe liksom. Det är lite upp till mig hur jag ska göra. Så kommer man vidare ner här förbi Trångsund. Ner. Och så Skogås korsningen här. Och så in i vildmarkerna med skogen och allting. Nu har vi redan åkt 15 kilometer. Och så nu börjar jag bli trött i armen också för att hålla upp den här. Ingen tjafs här, bara liksom så här Lyckeby och ner till. Här är det liksom så här Länna, alltså vad säger jag, det här företagsparken Länna, jag tror det är Länna. Här vill den att jag ska ta bilvägen igen, men det kommer jag inte göra för jag kommer åka in där och sen under tåget och så ut på den sidan och så upp här. Det är i och för sig kanske lite onödigt om det är så att det går att cykla där för att här är en jävla uppförsbacke. Men vi får se. Jag kan också säga att det här filmar jag mest för att jag själv ska hålla lite koll på hur jag ska åka. Fortsätter här. Och sen här, nu börjar man komma närmare sig Willys och allt sånt där. Nu börjar jag känna igen mig. Så att här vet jag hur jag ska åka. Sen är det bara att fortsätta liksom ner, in i handen. Så. Handen. Det vanliga. Och så ner till Jordbro och så hem. Och det är liksom. Enligt den här, liksom i alla fall 24 kilometer. Och nu kommer jag kanske åka liksom det som jag själv har utstakat, så kommer det vara lite längre har jag märkt. För jag först stakade ut för hand hela min sträcka hur jag hade tänkt. Och det. Vi får se hur det går. Jag måste fan gå och lägga mig nu om jag ska orka göra det imorgon. Men ja, later. Ja, och här är den, my baby. Det är en Polygon Premier 2.0. Och det är min nya cykel. Ser nice ut. Han förklarar lite grann för mig. Så här står jag, Kent Gissing, redo.
Har hjälmen på mig nu. Jag brukar inte ha hjälm, men jag tänker att det är stadssträckan, så varför riskera någonting? Att man känner sig kapslad alltså. Ja, men klockan är lite efter 12. Satt på Biltema silikonsaden. Gammal remnant från en gammal cykel, så att lite finns ju kvar. Nu ska vi börja färden, och vi börjar med en ganska lätt uppförsbacke här, Hornsgatan. Sen blir det Ringvägen, och sen The Long Quest Home. Så vi hörs på vägen, nu börjar vi. Yeah. Ja, där har vi Stockholmsarenan. En fin arena eftersom det är Djurgårdens hemmaplan. Liten vägrapport så här. Ja, vad gör vi? Vi har precis kommit utanför stan. Inga pissiga attityder nu, för att stan är större än vad man tror. Jo, första rapporten. Det är en liten invaningsprocess det här, men jag gillar cykeln, det gör jag definitivt. För det första, sadeln var alldeles för låg. Den var jag tvungen att skruva upp. Men det är bara naturligt, det är sånt man får ställa in. Det känns lite konstigt så här, för att styret är mycket, mycket bredare än min gamla cykel. Så det känns nästan som att cykla på en dirtbike här liksom, och ganska kraftigt, så det blir så här, man sitter så här liksom. Mer så har vi, ja, vad ska vi säga, växlarna. Det är lite intressant faktiskt, för att jag har aldrig, eller vad ska man säga, i 10 års tid så har jag kört med växlar som är så här som man vrider på så, eller så. Och det är lite skillnad att gå från det till det här, att det sitter en där för att växla upp och där för att växla ner. Så man sitter så här och sen så. Det tar en liten stund att vänja in sig vid. What else? Ja, det är inte så mycket mer. Jo, jag kan ju säga det. Det känns lite udda också att cykla på en cykel som inte har de här kohornen som brukar sitta på mountainbikes. Ja, jag var tvungen att göra det. Jag tror inte jag ägt en cykel utan kohorn på typ 15 år, tror jag. Samma år jag tog studenten liksom. Så det är fan. Det är intressant. Ja, nu ska jag inte stå här och babbla längre, utan nu fortsätter vi. Tja. There she is. Farsta. The hellspawn of all navigational problems. 2 gånger har jag åkt vilse där inne. Det kommer inte bli en tredje gång, för den här gången har jag ett S i rockärmen. Eller ja, ni fattar. Ja, kolla var vi är någonstans. Sugard! Vilket betyder att jag har slagit dig, Farsta, you miserable pile of buildings. Yes, och det tog bara en kvart. Vi är alltså vid Sugard. Det här är min obligatoriska vattenrast, så att säga. För att vi tog det nämligen vara ungefär halvvägs på väg nu. Så att, yeah. Lite paus och sen är det igen. Och jag tycker mig skymta någonting bekant som de flesta haningebor känner till. En liten husknut som knappt syns på kameran, men som tillhör Vegabaren. Det är alltså här vi är nu, utanför, vad fan är det här? Mio eller whatever. Eurostore, okej, okay. Ja, men då så. Ja, så att det här blir nog sista rapporten, för att nu känner vi alla till vart man åker härifrån. Det har gått mycket snabbare än vad jag trodde det skulle ta. Det är klart, nu börjar jag känna till vägen också, men jag tror att det har lite att göra med att cykeln är ganska lätt också. Den är mycket lättare, tycker jag i alla fall, än vad min gamla cykel var. För övrigt så håller de på, ni som inte har sett det här, bland annat jag såg det först nu. Nu håller de på att bygga här borta. De håller ju på att ska bygga en sån här jävla overpass som ska åka in till den nybyggda Vegastaden som står klar om, vad det nu är, 5 år. Så att det här kommer bli en ganska intressant sak att se när det är klart. Jag vill tacka er alla som har följt med mig på denna resa. Nu ska jag bara hem, duscha, römma cykeln. Det var jävligt varmt idag. Och sen så ska jag eventuellt streama. Det är ju 8-bit fun day idag eftersom det är söndag. Så att, vi får se. Men jag måste hem och äta först, för att jag är jävligt hungrig. Det har varit kul. Stadssträckan är snart avklarad. Och jag tror det tog bara kanske en och en halv timme eller någonting sånt där. Jag får kolla lite noggrannare sen. Nu får ni ha det bra. Ha en trevlig söndag. Hej då.